Åh, det här är ett röstprov. Går det fram om jag talar med dessa decibel? Copyright T. Brunius 2008. Nu sätter vi igång. Det här, om man ser sig omkring och ser sån här konst, och om man inte är van vid den så undrar man varför finns den. Vi tänker oss att i konstlivet i Sverige så har vi flera strömningar. Somliga målar så gott de kan, målar de landskap och personer och allting kan man känna igen. Porträtt och sådant. Andra låter det man är van att se finnas med, men det på olika sätt inte hänger ihop som man är van vid. Då kallas det surrealism, och då är det inte som realism. Sen finns det också sånt som man kan se vad det föreställer, och det är lite deformerat, och då kallas det för expressionism. Men sen finns det det som är icke-föreställande. Först kan man tänka sig att man gör någonting som liknar det man ser i verkligheten, men mindre och mindre. Så där som Picasso som gjorde i 10-talet fioler eller lutor eller något sånt som var alldeles omöjligt att spela på. Det blev då abstrakt. Man tog bort så mycket man kunde från verkligheten. Men sen börjar man tänka på att det hade gjorts såna här mönster och dylikt. Om man då ramar upp de här så får man någonting som inte föreställer någonting alls. Och det kallas då konkret. Ordet konkret betyder ju bland annat att det är påtagligt och verkligt och sådär. Det betyder också, om man är engelsman, betong. Concrete betyder betong. Och själva ordet konkret. Som alltid så kommer de här orden som man talar om när man talar om konst, de kommer senare än de första konstverken på det sättet. Icke-föreställande konst gjordes till exempel utav Otto G. Karlsund och Franziska Clausen. Och Otto G. Karlsund och hans vänner hittade på nere i Paris det här ordet konkret. Och då är det alltså inga fragment utav det föreställande i de konkreta verken. Varför kallas det då konkret? Jo, därför att man utav en föreställning, bildföreställning, som inte motsvaras av verkligheten, så försöker man återge det i den konkreta verkligheten. Och det välkommen, och då så får man ett verk som ramas och så vidare. Tittar vi nu på Nordström, som kallas för Nubben, mest känd, har inte att göra med brännvin, fick jag reda på just nu, utan det var ett tillnamn som han fick som mycket liten. Han heter Lars Gunnar, eller hur? Men Nubben kallas han, och det går ju bra. Ser vi på hans verk som är här, en väldigt fin presentation som Kent Belenius har gjort här. Den är enhetligt ramad, som ni ser. Ramningen är enkel men mycket originell, och den framhäver verken mycket bra. Som ni ser, ramarna tar inte bort den enorma färgverkan som finns i de här verken. Man kan ju undra, vad tjänar det till att ha sånt här? Ja, ju mer vår miljö förändras utav betong, Pilkingtons flytglas och sådana nymodigheter som finns i en brutal arkitektur, då går det inte att hänga upp allt för mycket föreställande verk i den miljön. Då gör de här sig väldigt bra, och det är så att säga verk som kan berika vår arkitektoniska miljö. Och det är typiskt att Nordström, alltså finländsk konstnär, han är från Finland, han är utbildad i kontakt med konsthantverk och i kontakt med arkitektur. Och det här har att göra med konsthantverk och arkitektur. Och det smiter in väldigt bra i såna här miljöer. Nu är det här en ganska konventionell miljö med det här lågt i tak och så vidare. Men
den går, rör sig väldigt fint mot de här väggarna. Räddar väldigt många tråkiga miljöer. Här är det i alla fall en boasering här nere i och det gör det så att säga mildare och bättre för konstverken. Men i den nuvarande dominerande hangarmiljö som vi har omkring oss så räddar sån här konst väldigt mycket. Det gäller Olle Bertling och det gäller Lars-Gunnar Nordström och det gäller Richard Mortensen. Det är såna här storpampar i den icke-föreställande konsten. Och Norden ligger väldigt långt framme här med att göra såna här ting. Jag brukar kalla det här för det Formel 1-loppet i den moderna konsten, 1900-talets konst. Och det hävdar sig väl, denna rörelse, om man jämför med andra typer av måleri som man får uppleva när man går på utställningar och dylikt. Det här är ett, så att säga, ett rent, kemiskt rent måleri och det mår man väldigt gott av att omge sig med. Man blir ju inte trött. Om man ständigt ska gå och titta till exempel på en naken kvinna, samma nakna kvinna hemma, så blir man ju väldigt trött på det där. Till slut ser man henne inte förrän man har gäster och ska skryta med att man har det konstverket. En sån här målning i hemmet, det smiter in och det ingår så att säga i själva miljön på ett helt annat sätt än föreställande måleri eller expressionistisk måleri eller surrealistisk måleri. Det här är så att säga en konst som har att göra med den livsform som ska väl vara det 21 århundradets livsform. Vi kan ju inte komma ifrån att mer och mer vår miljö omhänderhas utav arkitekter. Och det är ju väldigt farligt. Man måste rädda arkitekturen med sån här konst. Om ni bara tänker på hur det hus ser ut där de svenska arkitekterna som ska bli examinerade i Stockholm. Var är de utbildas så måste ni förstå att de redan från början har en väldigt konstig uppfattning av hur hus ska se ut.